Hur länge som helst, min namn är Sampe och välkomna att skriva till en ny liten Q&A på min kanal. Så ja, jag har faktiskt tänkt att besvara era frågor som ni har ställt mig på Instagram faktiskt. Jag har fått några frågor. Jag har bara tänkt att besvara dem helt enkelt, så vi kör. Okej, så en fråga lyder så här: CS eller gym? Och ja, just nu är det faktiskt gymmet som jag liksom skulle välja för CS, för jag har tröttnat lite på CS och jag tycker gymmet är mycket, mycket roligare. Så just nu är det gymmet, men man vet inte. Jag kan tjäna mer en gång. Vem vet? Hur gammal är jag? Jag är 15 år. Jag fyller 16 om 10-11 dagar ungefär. Ja, ungefär 11 dagar. Så då fyller jag 16. Men just nu är jag 15 bara. Så jag är 00, så jag går i 9. Favoritmat? Thai-mat. Alla dagar i veckan. Alltså, har ni hört på den här, vad heter det? Pong. Såhär, thai-buffé eller vad det är. Jag vet inte vad det är. Men det är såhär buffé. Skitgod mat. Det är riktigt gott där, så det är fan lätt favoritmaten. Vad går du på för linje för på jul? Vilken linje går jag på gymnasiet? Faktiskt går jag inte på gymnasiet, det går i 9 som ni kanske hör innan då. Så jag går inte på någon linje på gymnasiet. Men jag kommer att välja ekonomilinjen, för det är nice. Vad heter din intro du brukar använda? Där ut Sandstorm. Hur mycket kan du lyfta i bänkpress? Just nu tar jag 80. Jag tog 80 i november. Och sen försökte jag ta 80 typ en månad sen, och det typ var det precis jag klarade så. Alltså jag har typ gått ner i bänk, alltså jag tar inte lika mycket längre, så det är fan riktigt dåligt för mig, det är fan. Nej, jag får börja köra mer bänk och jag får börja förbättra helt enkelt på något sätt, ingen aning. Hur känns det att vara Sampe V2? Alltså det känns inte något speciellt, jag känner mig som vilken person som helst, tror jag. Ja, jag känner mig inte speciellt på något sätt. Så ja, inget konstigt, ingenting, förutom att jag gör YouTube-videos som kanske inte alla gör, men det är väl ända liksom. Så det är skitkul. Åker du mycket skidor? I sådana fall, vilken backe? Nej, jag åker verkligen inte mycket skidor. Jag har åkt skidor 2 gånger. En gång i Flottsbro för typ 2-3 veckor sedan. Och det var typ en timme. Och sen har jag åkt i Branäs, som ni kan se mina Branäs-vloggar. Som jag la upp här. Två stycken, inte tre. Så två. Branäs-vloggar jag la upp i, ja, för några dagar sedan. Kolla gärna in dem, om ni inte har sett dem. Där åker jag skidor för typ andra gången. Och ja, det är ändå jag åkt. Men jag hade faktiskt tänkt att åka typ till Hammarbybacken eller någonting. Nu är under, inte under lovet, men nästa helg eller någonting. För det var riktigt kul att skidor, så det kanske jag gör igen. Tar du några kosttillskott? För som inte vet vad det är, så är det att det är typ såhär som när man typ tränar, så tar man typ såhär proteinpulver, vad det är, kreatin, BCA och allt. Ja, ni vet, ni är från här jag är. Har ni sett folk som kommer ut från gymmet och skakar sina shakers liksom? Det är typ, ja, det är typ kosttillskott. Jag tar proteinpulver och kreatin ibland. Kreatin, det är liksom bullshit, det vet jag. Jag tror faktiskt inte på proteinpulver heller. Det känns lite så här bullshit bara för att liksom, folk tror på det. Men jag tror inte det gör så jävla mycket alltså. Så jag ska nog sluta med proteinpulver, så jag kommer nog inte ta någonting. För det är liksom, det är mat som är viktigast. Men just nu tar jag proteinpulver och ibland brukar jag bara hälla i lite kreatin i själva shaken och bara blanda tillsammans liksom. Men så ja, kreatin och proteinpulver. Vad fick du att börja med YouTube? Riktigt bra fråga. Jag tror inte jag svarade på den här frågan förut. Men det som fick mig att börja med YouTube, det var att jag kollade på jättemånga YouTubers. Ja, min dröm var liksom att vara en svensk YouTuber och bara kunna lägga upp en video. Och det är folk som kollar på den, det är folk som gillar videon och kommenterar videon. Det var mitt mål. Alltså det var liksom mitt största mål. Det var liksom, ja, jag ville bara komma dit liksom. Så jag började lägga upp en video och det typ fortsatte. Så varför jag började med YouTube, det var väl typ... Alltså varför jag började med YouTube, det var typ för att jag ville liksom att folk skulle kolla på mina videos typ. Alltså det jag gjorde, det jag spelade. Det var väl inte någon mer än så. Det var inte riktigt så att jag blev tvingad eller jag vet inte fan vad jag ska svara på den här frågan. Vad vill du jobba med? Faktiskt, av allting så skulle jag faktiskt vilja jobba med YouTube om det går. Om man liksom kan liksom överleva på det, eller överleva på det liksom. Det vore faktiskt riktigt kul, för jag tycker verkligen att YouTube är... Alltså riktigt roligt. Just nu har jag inte sett mycket tid att spela in videos varje dag som typ en YouTuber som jobbar med det har. Jag har mycket annat att göra än bara YouTube. När jag liksom inte går i skolan, jag måste liksom göra läxor och allt vad det är. Ja, men hade man haft liksom all tid i världen, då hade det definitivt YouTube varit liksom, hade satsat på det så mycket som möjligt och liksom försökt ha det som jobb. Det vore liksom, det vore skitkul. Så ja, YouTube. Det var gott folk, jag tror det var alla frågor från den här Q&A. Jag hoppas att ni tycker det var bra. Om ni tycker det var bra, glöm inte då att klicka på gilla. Och dela gärna videon till vem som ni tror skulle gilla videon. Och prenumerera på kanalen om ni är nya. Prenumerera, det här är like, gilla, ni kan gilla videon också som jag sa. Men prenumerera gärna på kanalen om ni är nya. Och glöm inte sällan en kommentar eller fråga i kommentarsfältet. Annars så följ min Instagram, för där brukar jag också lägga upp bilder. Och så här, när ni ska svara på, eller skriva kommentarer till Q&A och bla bla bla. Ja, allt för mig, det är bara första idag, så syns vi i nästa video. Peace!